Idag lämnar vi ett hotell utan restaurang så att vi får hitta frukost. Och det gjorde vi här då vid ett bageri på vägen. Efter frukosten så fick min hoj fnatt igen och nu blir det att söka upp en verkstad någonstans längs vägen. Men vi fortsätter norrut. Jag bröt batteriet igen och lyckades få igång hojen i alla fall. Så nu kör vi mot en BMW-verkstad någonstans längre norrut i Tyskland. Ja, nu blir det verkstadsbesök med den här hojen. Ja, nu har den fuckat upp fullständigt här 4 gånger under resan. 2 gånger idag där han dels fullgasade och sen höll sig på 3000 varv så jag kunde ta mig av vägen. Så nu blir det verkstadsbesök. Verkar som vi kanske kan få lite hjälp i alla fall här, så Glenn försöker att, eller för sagt han plockar utav lite packning. Så ska de kika på grejerna. Vi hoppas att vi kan ta oss hem någorlunda i tid. Vi är trots allt på väg. Igår kväll så bokade vi nattfärjan Travemünde Trelleborg, så vi får se ifall den planen håller eller inte och hur dagen avlöper. Dagens hjälte. Lastade igen. Hur gick det? Vi får se. 561 mil. Sen blev det verkstadsbesök. Så nu lever vi på hoppet. Men de fixar i alla fall inne på verkstaden. Ja. Så här långt. Ja. Nytt gasantag. Ja. De tog det från en annan hoj. De hade inget på lager, men de fixade allt och sen i alla fall. Ja. En liten skada på det, men det får gå. Vi hoppas att det håller. Det blev 470 euro som det kostar på verkstaden, men det kan det vara värt om man slipper oron för att hojen ska balla ur något mer på vägen nu då. Så att väl investerade pengar, så får vi försöka ta det på försäkringen sen, maskinförsäkring eller något. Får jobba med det på försäkringsbolaget när vi kommer hem. Men det är fantastiskt fina småvägar här i alla fall.
Det verkar som han gjorde rätt diagnos, stjärnmäcken på Motorrad House Prince som stället hette. Inga tendenser till att bråka längre med gashandtaget och där. Så det är bara att åka och njuta. Charmig liten färja som vi får åka med nu när vi kör småvägar. Hittade ett hotell i Dingelstedt, stad eller by, i alla fall ett
hotell vi fick rum i alla fall. Så nu tar vi kvällen. Brämke som vi kör igenom, en fantastiskt mysigt ställe, tryckfullt i korsvirkeshus, riktigt mysigt ställe. Vi fortsätter köra småvägar idag norrut för att till sist ta oss till Travemünde där färjan väntar då ikväll. Så vi får se hur länge vi kan köra småvägar innan vi känner oss pressade ut på autobahn igen. Ja, den frukosten satt ju som en smäck. Det är rätt trevligt att köra genom Tyskland om man tar småvägar och slipper autobahn. Och grundhastigheten är ju oftast 100 km i timmen, så det går inte så sakta ändå. Men vi får ju se hur länge det här varar då, så att vi kan köra tidspress då för att hinna till färjan i Travemünde. Så snart går vi väl på motorväg här då, så vi kommer tugga på ännu snabbare. Ja, det här gick ju fort. Stau kallas det. Har jag för mig på tyska.
Då rullar vi in på svensk mark igen med väldigt blandade känslor. Det är slut på den här turen. Jag hoppas det blir mer i sommar, men ja, vi får se på det. Det är ganska mörkt ut norröver mot Strömstad där dit vi ska. 55 mil kvar, så vi rullar väl på. Avsluta i ösregn sista halvtimman. Men det är inte så farligt. Home safe and happy. Yes. Vi gjorde det. Ja. Men nu är vi hemma. Rekommenderar andra också att ta en tur. Ja, Grekland är inte omöjligt. Nej.